fokus nu alltså på fälttävlan och terrängritten. Vi har med oss Victoria Karlerbäck som är tidigare landslagsryttare och olympier själv. Terrängritten idag, hur känns det inför Sveriges medverkan? Jo, men jag känner mig ganska så lugn och trygg med den, för att som sagt, historiskt sett har Sverige varit väldigt duktiga just i terrängmomentet. Det är där vi har hämtat hem många framgångar, och både i Hongkong där vi var sist 2008 och sen i London, så tror jag alla svenskar utan har varit felfria i mål. Och det är ju ett gott rekord. Mm, absolut, det är det ju. Och vi nämnde där Sverige representeras av Sara Algotsson, Frida Andersén och Ludvig Svennerstål och Anna Nilsson. Ett starkt lag, säger du. Kan du gå in lite mer? Anna är utbytt mot? Tyvärr då. Ja, mot Linda Algotsson. Linda startar som nummer ett i det svenska laget idag. Mm. Och du säger att vi är ju starka på lag. Hur är vi individuellt? Tyvärr tror jag inte att det kommer räcka till någon riktig toppplacering efter de dressyrpoängen som vi skrapade ihop här igår. Sara ligger väl bäst till på en 19:e plats vad jag har kunnat läsa mig till här. Och det tror jag har svårt att räcka till en medalj, men kanske en topp 8. Om man sköter sina kort väl här både idag och sen imorgon är det två avslutande barnhoppningsmoment då. Mm. Och vilka är huvudkonkurrenterna om du bara nämner de största? Ja, i lag är det ju nu jättetätt i täten mellan Tyskland och Frankrike, där Tyskland leder med 0,2. Och det kan man då sätta i relation till att har man en sekund över tiden så får man 0,4 i tillägg. Så att det är liksom det ytterpyttesmå marginaler det är frågan om. Och det är utslaget då på tre ryttare som räknas av de fyra som startar. Så att har man bekymmer med en ryttare så räknar man bort. Man räknar de tre bästa resultaten. Så att där har du i täten Tyskland, Frankrike och Australien som är de som tampas allra bäst, och Sverige ligger på en 10:e plats i lag och är drygt 20 straff efter första platsen och 17-18 straff efter medalj. Mm. Och vad kan man säga då om hästarna? Vi kan ju inte prata om hästar. Vad har vi för hästar här i fältritten? Ja, vi har ju Lindas häst som startar först ut och som man brukar säga då är dagens stigfinnare av svenskarna. Den är inte jätterutinerad, men Linda har haft hästen. Den är född på gården hemma utanför Kalmar och hon känner den utan och innan och har haft en bra förberedelse fram till OS och har varit väldigt taggad på att knipa den där reservplatsen. Så att jag tror att målsättningen är att hon ska göra en säker runda, försöka gå alla raka vägar och kanske inte kämpa för för att klara tiden in i sista detalj, utan en ganska så säker runda vill man gärna ha som nummer ett, för det blir en oerhörd press om hon skulle dabba sig, för då måste liksom de andra tre i mål, va? Så att det ligger ganska stort ansvar på första ryttan. Och sen har vi som nummer två Frida Andersén och Herta, och det är också en sån här long relationship, också egen uppfödning och en väldigt stark och modig terränghäst som kan gå fort och en tuff attityd. Saras häst är ganska rutinerad vid det här laget. Får nog också kämpa på lite om hon ska klara tiden, kan jag tro. Men är tekniskt begåvad. Och sen har vi Luddes häst, den sista, som bara är 8 år och ganska så grön i sammanhanget. Men där sätter jag min tilltro till Ludvig och hans enorma vinnarskalle, att han kommer nog bokstavligen bära runt den om det behövs. Okej. Okay. Ja, och avslutningsvis då, vad har vi för eller har vi några chanser att avancera där då? Du sa att vi låg på 10:e plats hittills. Ja, absolut. Det kan nog vara realistiskt att tänka, om alla sköter sina kort som de ska, att vi kan vara bland de 6 om en 12 timmar. Mm. Spännande! Och resultatet får vi alltså senare idag. Det är 15:00 som gäller. Tack så jättemycket för att du var med oss, Victoria Karlerbäck, alltså tidigare landslagsryttare och olympier själv. Tack så mycket!